Foto Adam i HSC TTTTNYHETSBIRNFOTBO LL 11 mars 2018 klockan 22.02. Landslagsanfallaren Sofia Jakobsson gjorde Montpelliers tredje och avslutande mål i 3-1 segern borta mot tabellåttan Gingamp i den franska ligan. 27-åringen, som i höstas gjorde comeback efter att ha slitit av korsbandet i januari förra året, har haft svårt att ta en ordinarie plats i Montpelliers startelva under vintern. 3-1 målet var Jakobssons femte på 11 spelade ligamatcher den här säsongen och det första sedan hennes hattrick hemma mot Bordeaux i november. Montpellier, där landslagskollegorna Linda Sembrant och Stina Blackstenius också spelar, är kvar på tredje plats i tabellen bakom tvåan Paris SK och serieledande Lyon 11 mars 2018 klockan 22.02. Artikeln handlar om.